Jag heter Petra Lindsand och arbetar som psykolog. Jag arbetar i ett projekt där vi arbetar med barn vars förälder har en neurologisk sjukdom. Jag kommer att prata om hur det blir för barn att växa upp i en familj där föräldern har en allvarlig somatisk sjukdom och hur man kan underlätta. När vi har träffat barn och ungdomar så har vi frågat dem vad som händer i familjen när deras förälder får en allvarlig sjukdom. De beskriver bland annat en förändring i det känslomässiga klimatet. Dels för egen del. De beskriver till exempel en ökad oro och en ökad ledsenhet. Till exempel utifrån hur framtiden ser ut och vad som ska hända med deras förälder. Men de beskriver också en känslomässig förändring hos sina föräldrar. Till exempel att mamma blir mer ledsen eller pappa mer orolig. De beskriver också att föräldraskapet och samspelet påverkas. Att mamma och pappa kan inte vara förälder på samma sätt som tidigare. De beskriver också att föräldern blir annorlunda. De beskriver rent fysiska förändringar. Till exempel efter en stroke att mamma eller pappa inte kan gå eller inte tala. Men också beteendemässiga förändringar. Till exempel att föräldern lättare blir arg eller är mer ledsen. En del av de ungdomarna vi har träffat beskriver också tankemässiga förändringar. Till exempel att föräldern har svårt att minnas, svårt att planera, svårt att få ihop rutinerna på morgonen. Vidare beskriver ungdomarna förändrade roller. Och många ungdomar får ta ett stort ansvar, att de får gå in i en föräldraroll och att det skapar obalans i familjen. De får till exempel ta ett stort ansvar för syskon eller ta ett stort ansvar att sköta sitt eget liv, till exempel att få med sig gympapåsar och så. Men också ett ökat ansvar för hemmet, att handla och städa. De beskriver också ändrade rutiner. Dels ändrade rutiner i vardagen, till exempel att mamma eller pappa inte kan vara med under måltiden eller varit med på fritidsaktiviteter som tidigare. Men också att det blir förändringar över året, till exempel det blir annat sätt att semestra och julfirandet kan se ut på annat sätt. De pratar också om närvaro och frånvaro, till exempel att en förälder under perioder är inlagd. Och att den föräldern som kanske tidigare inte var så närvarande i familjen har blivit det till följd av sjukdom. De pratar också om en ekonomisk förändring. Då föräldern får bidrag från Försäkringskassan. Ungdomarna får ibland sluta med sina fritidsaktiviteter för att föräldern inte längre har råd. De talar också om sociala förändringar där umgänget inte ser ut på samma sätt som tidigare. Även tankar om framtiden pratar de om. Framförallt då det gäller en ärftlig sjukdom så har många ungdomar funderingar på hur deras framtid kommer gestalta sig, till exempel då det gäller utbildning, partnerskap och så vidare. Men också en oro för framtiden med föräldern. Att inte få ha kvar sin förälder när man konfirmeras, tar studenten eller får egna barn. Sammanfattningsvis så beskriver de här ungdomarna där en förälder har neurologisk sjukdom stora förändringar i familjen och som påverkar deras vardag på ett ganska omfattande sätt. Det finns ganska mycket man kan göra för att underlätta både för familjen och för ungdomarna. En del är om föräldern är inneliggande på en avdelning eller finns på något boende. Så finns det ganska mycket man kan göra för att barnen ska känna sig mer välkomna. Och att underlätta för föräldern att ha barnen hos sig. Det våra ungdomar nämner är att det viktigaste är att när de kommer, att de blir hälsade på och att personalen presenterar sig. En annan viktig del är hur miljön på avdelningen ser ut. Finns det till exempel leksaker, böcker?
saker som gör att det blir kul att hälsa på föräldrar. Ett annat sätt att känna sig välkommen är att till exempel få en glass eller få en mellanmål när man kommer från skolan. Vi har barn som berättat att det de kommer ihåg från förälderns sjukdomstid och som har varit väldigt viktigt är att de till exempel fick pannkakor på sjukhuset. En del av våra ungdomar beskriver att det är väldigt jobbigt att besöka föräldern. Att till slut så har man svårt att veta vad man ska prata om. Och då kan de behöva hjälp att hitta saker att göra. Till exempel att det finns tillgång på tidningar som man kan läsa för sin förälder. Eller att det finns album att bläddra i. Ett sätt att för föräldern att vara delaktig i barnens liv är att det finns en digital fotoram där ett bildspel kan gå. Om föräldern har talstörning så kan barnet behöva hjälp att kommunicera med sin förälder och föräldern kan behöva hjälp att kommunicera med barnet. En annan viktig sak som de ungdomarna som vi har träffat lyfter fram är att hur man kommunicerar en förändring i sjukdomen med framförallt de äldre barnen. Vi har ungdomar som har berättat att varje gång det har ringt från skyddat nummer så har de blivit otroligt oroliga. För att föräldern kanske har försämrats. Men då har de tillsammans med boendepersonalen kommit överens att personalen skickar sms eller alltid talar in vad de vill. Så behöver de inte bli rädda när de ser att det är ett skyddat nummer. En annan viktig del som ungdomarna lyfter fram är att en tanke vad barnen ska ha ansvar för. På vissa boenden är det rutin att de anhöriga tvättar kläder. Men när det är barn som ska ta ansvar är det viktigt att fundera på vad det är möjligt. Och att personalen får ta ett ökat ansvar för det som egentligen de anhöriga har ansvar för. Att tänka lite extra på hur man kan underlätta för barnen gör att barnen känner sig mer välkomna och att det blir lite lättare för dem i en redan svår situation. Förskola, skola. Förskolan och skolan är en viktig plats för alla barn och blir extra viktig när man har det svårt hemma. Både utifrån att det blir en arena där de kan utvecklas och få möjlighet att stärka sin självkänsla, men också en plats där de träffar andra vuxna och kompisar. Vi har sett att det är viktigt att skolan vet hur barnen har det hemma. Utifrån att i perioder kan barnet vara mer orolig, ha svårt att koncentrera sig, få ont i magen och kanske lättare hamnar i bråk. Och då behöver de den förståelsen för att det är lite besvärligt hemma. Och det är viktigt att barnen får vara med och tala om vilka som ska veta hur de har det hemma. Och att de som får veta är varsamma med informationen. För flera av de barn vi har träffat har upplevt att det de har berättat har nått andra lärare än vad de själva har tänkt. Ibland kan det vara viktigt att alla lärare vet, men att tala om det för barnen så att de vet vilka som vet. Ibland kan det vara så att barnen behöver extra hjälp med sina läxor i skolan utifrån att det inte finns utrymme eller tid att få hjälp med dem hemma. Kanske behövs en extra gympapåse eller dubbla läxböcker för att det är svårt att få med saker mellan hem och skola. Vi har också varit på många nätverksmöten där skolan har varit med som en del och kunna vara till väldigt god hjälp och underlätta för familjen. Fritidsintresse har man också sett är en skyddande faktor utifrån samma skäl som skolan är, där barnen har möjlighet att utvecklas och stärka sin självkänsla, men också utifrån att det ger en möjlighet att träffa andra vuxna och kamrater. Vi brukar uppmuntra föräldrar att kommunicera hemsituationen även med
ledarna för fritidsintresse. Utifrån att barnet i perioder kanske är mer ledset, har det jobbigt, svårt att komma i tid eller inte kan få backup hemifrån på samma sätt som tidigare. Ibland så kan familjen behöva stöd för att den unge ska kunna fortsätta med sin fritidsaktivitet. När en förälder får en allvarlig sjukdom så påverkas oftast ekonomin och det kan vara omöjligt att fortsätta med fritidsintresse för den unge. Det kan också behövas ett praktiskt stöd, till exempel att få hjälp att skjutsa till och från aktiviteter, men också att bli undantagna de aktiviteter eller de uppgifter som är gängs inom en klubb, till exempel att stå i kiosken eller att skjutsa till matcher och liknande.